Om nycklarna till mitt nya hus. Och för första gången någonsin så ska jag få gå in i det lilla huset alldeles själv. Men det är mitt hus och det ska bli underbart. Det är bara det att jag har väntat i flera timmar på att få gå på toaletten. Och tänkte att vad passar då bättre än att få göra det? Inne på sitt alldeles egna utedass. Stänger vi till här. Det här är sånt lyxigt dass. Jag tror till och med att det finns... Wow! Jag vet liksom inte riktigt vad man ska säga. Man kommer till ett ställe och så är det mitt liksom. Så jag har lovat mig själv att kissa. Gör jag på dasset. Så att jag kan använda kisset i min odling. Nu ska vi se. Det måste ju finnas någon slags utebelysning här också. Intressant. Den kanske bara är trasig där. Där är kyrkan i byn. Utelampan får jag skriva upp på. Att göra lista. Jag känner mig så jävla nöjd. Jag är skittrött men jag känner mig jättenöjd. En skål i ekologisk lemonad för mitt hus, mitt nya projekt. Och det är så himlans roligt. I den här videon så kommer du inte få se jättemycket av huset. Det ska du få se i nästa avsnitt. Idag vill jag... Så här på kvällskvisten, för nu har det hunnit bli ganska sent och jag är lite trött efter en lång dag. Men jag ville berätta lite grann om vad det är jag har hittat på. Och då undrar du naturligtvis, varför ett hus? Vad har hänt? Vad kommer att hända? Och det här husköpet är bara roligt. Det finns ingenting trist som ligger bakom. Det är ingen separation, det är inga bråk och gräl eller någon som mår dåligt eller så där, utan det här är bara lust. Så det här huset som vi befinner oss i nu, det heter Berghem och det ligger exakt 3 kilometer från vårt hus, skillnadens. Och det är jag, Sara, som har köpt det genom mitt bolag, ett aktiebolag som jag har för att driva alla mina verksamheter då. Så det är bolaget som har köpt det här. Det här är mitt tredje hus som jag köper och äger. Jag tycker att det är roligt med hus. Det har jag ärvt från min mamma och flera i familjen som delade intresset. Jag jobbar ju med att skriva om trädgård och hur jag odlar grönsaker. Och det här är ett jobb som jag har skapat till mig själv. Och som jag har haft nu sen... Alltså i princip så började jag skriva om trädgården 2012. Och jag har livnärt mig på detta sedan 2015. Tidigare jobb som jag har haft så har jag tröttnat lite grann efter kanske... 2-3 år. Och mitt nuvarande jobb då för skillnadens, det har jag gjort förhållandevis länge. Och jag känner att dels för mig själv, men också för er som läser och följer, så är det helt enkelt spännande och kul när det händer något nytt. Då har jag tänkt att, okej, bara för att det är kul helt enkelt, inte för att jag måste eller känner mig tvingad, men så skulle jag i framtiden kanske vilja ha ett nytt hus. Det har bara känts som en kul liksom, grej i framtiden. Sen var det så här,
att jag stod ute i mitt tunnelväxthus i februari, början av februari, och gjorde min varmbänk. Och då tänkte jag så här, okej, hur många gånger kan man göra en varmbänk i en trädgård så att det fortfarande känns spännande och kreativt och sådär. Och jag gick in till Filip, min man, och sa att jag tror att jag verkligen ska hålla fast vid den här idén om att göra någonting på en ny plats så småningom. Då sa han så här: ja, har du sett att det där lilla huset uppe vid kyrkan, att de ska sälja det? Va? Man brukar ju ändå höra rätt mycket liksom på byn om vilka hus som heter salu, men det där har jag verkligen ingen koll på alls. Så då kollade vi på mäklarfirman och hittade det här lilla huset som låg ute under en rubrik snart till salu. Inte till salu, utan snart till salu. Antagligen för att liksom jobba upp intresset och så. Vi kollade på lite bilder, allting såg fint ut och sådär. Jag tyckte att det var dyrt, men inte mer än så. Jag gick ut, fortsatte med min varmbänk. Och sen kunde jag bara inte släppa det där huset. Så jag plockade fram mobiltelefonen, skrev ett mail till mäklaren och sa att jag är intresserad, jag vill komma och kolla. Detta var söndagen. Och på onsdagen så fick jag komma och titta på huset. Då var Filip och jag och Loa här och gick runt. Och jag kände direkt att det här är ett Sara-hus. Det är sjukt att säga så egentligen, men om man hittar ett par byxor som man tänker att det här är jag 110%, så kan det vara med hus också. Så jag klev in här och kände direkt att jag kände mig omfamnad och välkomnad av den här platsen. Jag såg en potential och kände att det här är ett guldläge. Dock så har ju inte jag planerat att köpa ett hus. Så det var ju lite sådär fel i tid, kan man säga. Men det går ju inte att skjuta upp någonting så viktigt om man också känner att det kanske är once in a lifetime. Så jag började tänka rätt mycket på det här huset. Jag bestämde mig för att jag ville ha det här huset. Jag ville verkligen ha det här huset. Några av de sakerna som är bra med det här huset är att det finns det som man behöver i ett hus utom fiber. Det finns vatten, det finns avlopp, det finns någon form av värmekälla. Det finns ett litet uthus och sådär. Men viktigast av allt är att det här huset ligger nära vårt eget hus. Så det här är inte 3 timmar bort i bil. Det här är 3 kilometer hemifrån. Det är cykelavstånd. Det tar den lilla vägen där, så tar det typ 2,5 minuter att gå ner till barnens skola. Så det här var någonting som både jag och Filip gick igång på. Och jag började undersöka möjligheterna. Köpa hus. Ja, så att jag var här och tittade en gång till med mäklaren. Och då hade jag med mig en rörmokarkompis som kollade lite rören och hjälpte mig att kolla runt lite. För jag har aldrig köpt ett hus med vatten förut. Det låter ju jättekonstigt, men så är det. Och sen la jag helt enkelt ett bud på detta och tänkte att jag lånar pengar så att jag kan köpa huset så att ingen annan köper huset. Ja. Och så gick det några turer och först sa ägarna nej, de accepterade inte det budet, och då tänkte jag att okej, nu är det kört, de kommer lägga ut det till försäljning och sen så är det massa andra intresserade. Samtidigt som jag hade en känsla av att det inte kommer vara massa intresserade, för att det här är nog ett ganska svårsålt läge. Det ligger väldigt centralt i byn, alldeles bredvid vägen, finns inget ordentligt avlopp. Ingen ordentlig toalett, ingen dusch och tvättmaskin och sådana saker. Så det är lite enkel standard, men ändå helt suveränt. Så gick det några dagar. Jag åkte på en lång Norrlandsresa och sa till mig själv att nu får du inte hålla på att tänka på det här huset. Nu får du släppa det. Och så släppte jag det. Och sen när jag kom hem från resan så ringde mäklaren och liksom hade ett bud från säljaren. Och så fortsatte det där lite grann fram och tillbaka. Och sen sa de ja. Och jag fick köpa huset. Vilken jädra guldsaga alltså. Det är underbart. Så idag har jag varit i stan. Hela arbetsdagen har gått till, till att skriva papper. Och handlat det allra nödvändigaste som jag behöver för att ha en fin kväll här. Lite te och geléhallon. Jag har skypat med min mamma och skålat och ätit geléhallon med henne. Hon sitter i Frankrike i min brorsas hus. Vi är husskadade, det är så roligt. I alla fall då så undrar du kanske, vad ska jag ha det här huset till? Jag ska jobba här. Jag ska ha det här som ett kontor. Och jag inser nu när jag har bekantat mig med tanken att hur mycket jag har saknat att ha alltså en fin, kreativ arbetsplats. De senaste åren har jag jobbat hemifrån, inknödd i vårt stökiga sovrum. Vi är trångbodda, fullt med ljud överallt. Ja, men du vet hur det är när man jobbar hemma. Det har funkat jättebra. Och alla barnen har varit helt fantastiska under de här åren.
Men nu att ha den här platsen och så är fint. Och det kommer du förstås se mer av under det här året. Men det jag också vill göra då, det är ju en ny trädgård. Jag vill odla en ny trädgård. Inte för att jag behöver en ny trädgård på något sätt. Och jag behöver inte ett nytt hus heller. Men jag tycker att det är kul. Och jag har ju bestämt mig för att jag ska måna kul saker. Så jag ska odla en ny trädgård. Och det som är extra kul med det är ju att när jag började odla skillnaden 2011 så dokumenterade jag inte det och var inte aktiv liksom i sociala medier eller så från start, så att jag har inte kunnat, vad ska man säga, bjuda med alla på den resan. Men nu kan jag göra det. Nu finns det utrymme och möjligheter, och det är därför som jag liksom kickar igång det här idag. Och jag ska göra en ny trädgård. Det som jag har tänkt nu då med detta lilla hus är att jag ska dokumentera. Jag ska göra vloggar under året. Och det blir ju till att bunkra material som du sen ska få se 2020 om allt går som planerat. Och då har jag gett mig själv en utmaning. I varje avsnitt så ska jag odla någonting som jag kan äta framöver. Så idag är det ju... Det är lite special för att jag har ju liksom inte någonting här i huset som är ätbart. Så jag har gett mig själv en inflyttningspresent. Och då ser du bakom mig på bordet här. Så står den här fina lilla grejen. Och detta är en citronverbena. Och jag ska alldeles strax göra en liten paus. Och göra ett litet smör. Och en kopp te. Och ta en liten fika. Det är lite charmigt ändå att ha ett hus där mitt i byn. Det är lite trafik och det händer lite grejer. Så ser det ju inte ut hemma. Där är det ju lugna fisken hela tiden. Innan jag sticker härifrån så ska jag odla någonting. Så nu ska jag ta och göra i ordning ett krus med broccoligroddar. Som jag kan äta nästa gång vi ses här. Och det ska du få se hur jag gör i en separat video. Och sen ska jag plocka undan alla mina grejer och ställa dem någonstans. Därför att imorgon kommer Maria Fors Östberg och ska fotografera huset så som det ser ut när det är helt liksom avskalat. Så som det såg ut när jag klev in här för några timmar sedan. Första gången som jag öppnade dörren till mitt hus. Och det är ju för att vi har tänkt att i framtiden så kan man ju kanske göra en liten bok om den här platsen också. Och då vill jag gärna ha bilder på hur det ser ut nu. Alltså jag vet inte om jag har fått sagt någonting egentligen som är sådär något att ha egentligen idag. Jag vill egentligen bara mest bjuda hit dig och få dela med mig av känslan. Jag kliver in här första gången, huset är mitt, det är liksom... Det är dag ett, jag känner mig upprymd, förväntansfull, spänd, otroligt glad och det känns så roligt att det äntligen är igång. Och sen nästa gång vi ses så ska jag ta med dig på en rejäl rundvandring i dagsljus genom huset. Och sen tar vi det från det liksom.